Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, efter två svaga dagar så handlas vi idag kring nollan. Vi ska passa på därför att prata med två riktiga småbolagsexperter. Som alla vet så var småbolag en av fjolårets allra största vinnare. Men det finns i alla fall en person som tycker att småbolag har blivit väldigt dyrt. Han heter Ed Lugo, han är förvaltare på Franklin Templeton. Jesper träffade honom i New York förra veckan och då sa han så här. Sweden has been a little difficult for us, mainly because of valuations. We're still looking for those inexpensive valuations, and that's one trouble we've always had with Sweden in the small cap space. A lot of those small cap stocks have done quite well, and so we've just been holding back until we find something that's attractive. But remember, for us, valuation drives the allocation of the portfolio. Någonting säger mig att ni inte håller med om att det är för dyrt. Nej, vad ska man säga? Det är klart att det finns både som att det finns billiga småbolag, det finns dyra småbolag. Jag tycker det är lite svårt att haka upp sig på att just om det är ett stort eller litet bolag, det ska vara ett bra bolag och det ska vara ett bolag med en attraktiv värdering. Och jag hittar fortfarande ganska många sådana i segmentet småbolag. Så att, sen beror det på lite hur man vänder och vrider på det här med värderingar och så, vilka sektorer som är stora bland små och stora bolag och sådär. Men jag tycker jag hittar en hel del attraktivt värderade små bolag. Det finns säkert attraktivt värderade stora bolag också. Jag tänker knappt fråga dig, Johan, för jag tror att du håller med om det mesta som sägs. Jag instämmer helt. Du instämmer helt. Vi ska titta på en graf som du har med dig, en tabell som du har med dig, Viktor, över just skillnaden i värdering mellan små och stora bolag. Så vi har några sektorer och så framförallt på totalen är det väl det som är det spännande här. Ja, huvudpoängen med det här är ju att det som framförallt skiljer sig åt mellan småbolagsvärden och storbolagsvärden är att bland småbolagen finns det massvis med fastighetsbolag som har höga P/E-tal. Och i storbolagsvärden finns det de fyra stora bankerna som har väldigt låga P/E-tal. Och det här snedvrider lite grann. Så när man ser på aggregatet så ser storbolagen billigare ut då än småbolagen. Rensar man för fastighetsbolag och banker så är värderingen samma. Det är liksom bara poängen med den här tabellen. Och varför är fastighetsbolagen dyra? Varför har de höga P/E-tal? Ja, det är inte riktigt P/E-tal som man använder för att värdera ett fastighetsbolag med. Det kan vara att de investerar mycket, tar mycket kostnader för nya projekt. Man tar inte heller med värdeuppgången på fastighetsportföljen i någon form av P/E-talsprognos. Men det vet vi ju av erfarenhet att över tid så går värdet på fastigheterna upp. Lite grann så. Rensar man för det så ser värderingen likartad ut. Och småbolag, vad vi menar med småbolag, du och jag, det är bolag som har ofta en ganska stor exponering mot den svenska marknaden. Och vilken marknad i Europa går bäst nu? Ja, det är ju Sverige. Det är där man vill ha exponeringen. Men så det amerikanska blir lite dyrare till och med. Ja, amerikanska investerare, det är också en definitionsfråga, vad är ett småbolag? Och om man tittar på hans fond, han har ett mandat att kunna gå upp och investera i småbolag till 80 miljarder i börsvärde. Jag är irriterad på småbolagsfonder i Sverige som har Trelleborgs som största innehav, vilket nästan alla har. Och det är 30-35 miljarder i börsvärde. I min värld, och jag tror inte du har också en begränsning, att vi kan inte alls ligga så högt upp. Utan vi är mera på riktiga småbolag, måste jag säga. Men det är ju en definitionsfråga. Det är en definitionsfråga. Innan vi lämnar det här med finans så har vi fått en fråga som vanligt när du kommer hit, Viktor. Vad tycker du om Hoist nu? Jag tycker generellt sett att den här sektorn, då, marknaden för skuldportföljer, europeiska banker behöver massvis med hjälp. Det kommer bara mer och mer problem, om man säger så. Nu är det Deutsche Bank som kanske får ta in nya pengar. Italienska banker får sätta sig upp en ny sån här bad bank i Italien. Det finns hur mycket jobb som helst för skuldhanterare. Och sen om det är Intrum eller om det är Hoist eller om det är kanske Lindorf eller någon annan aktör som är mest aggressiv, det får vi se. Men jag tror att alla de här kommer ha jättemycket affärsmöjligheter under en lång tid framöver. Och det är liksom en bra grogrund. Och jag personligen tror då att Hoist kommer lyckas bra. Men det kommer säkert de andra göra också. Miljön att vara verksam i för de här bolagen är väldigt, väldigt bra. Du fortsätter få frågan och du fortsätter vidhålla. Ja. Jättebra. Johan, du har noterat att blankningarna i Stockholm på Stockholmsbörsen fortsätter att öka. Du har med dig en graf från Holdings som visar just det. De är på rekordnivåer. Litet hack nu allra sista dagarna kanske. Men det här är ju extrema nivåer. Ja, det är ju väldigt intressant att
trots att vi har haft en stark marknad här så blankas det på så pass ordentligt. Och då kan man ju dra slutsatsen att om investerare har positionerat sig för nedgång i sån utsträckning, då är det sällan det brukar komma ett stor nedgång, utan då har man liksom redan tagit bort den risken. Man har desarmerat nästan styrkan i en eventuellt kommande nedgång. Så att det här blir väldigt spännande att se. Jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så här starkt eller att man har blankat så här pass mycket. Nu är det en del bolag som sticker ut det här där man har blankat extra mycket. Elekta. Och då kan man väl säga att återigen så får amerikanska, engelska, för det är framförallt utlänningar de här som blankar, lyckats i sin analys och får rätt i och kan uppenbarligen analysera Elekta bättre än vad vi kan i Sverige. Det är ett underkännande till oss i branschen. Va? För att den rapporten var inte rolig, kan vi väl säga. Drygt 13% i blankat, den toppar i listan. Ja, jag lyfter på hatten och säger grattis till de amerikanska blankarna. De har gjort rätt. Vad säger en sån här graf dig, Victor? Oj, jag måste väl säga att det vattnas i munnen och jag blir sugen på att köpa aktier. Jag hade ingen aning om att det såg ut så där faktiskt. Men om den här blankningsgrafen står på all time high, vad det ser ut som, så tycker jag att det snarare gör mig mer sugen att köpa aktier än tvärtom, faktiskt. Ja, vi ska fortsätta till ytterligare positiva indikationer. För att det har kommit hittills 3 bolag till Stockholmsbörsen, till First North i år. Och i nästa vecka så kommer hela 4 nya bolag. Det ska komma ett på måndag. Vi vet inte vilket det är. Och Garo kommer på onsdag och Adlife knoppas av på onsdag. Och på torsdag så noteras Leovegas på First North. Och jag vet att du, Johan, har tecknat i Leovegas. Jag har tecknat i Leovegas, det stämmer. Även tecknat Garo lite grann. Och jag tycker att spelbranschen är ju så pass het och intressant. Och Leovegas är visserligen inte speciellt billig på den här kursen, tycker jag, som den kommer in på. Jag hade gärna sett den lite lägre. Men man har en tillväxt som är imponerande. Och man har sin nisch inom mobilkasino som... Det är det området bredvid live-casino som faktiskt växer allra bäst. På pappret låter det fantastiskt. Vi har en graf på tillväxten. Den ser fantastiskt fin ut. Som du säger, casino på mobilen, det måste ju vara framtiden. Men problemet med det här bolaget är väl lite som för alla de här bolagen, att det går åt väldigt mycket pengar i marknadsföring. Tillväxt kostar. Mm. Och någonting som stör mig lite grann i de 2 senaste kvartalen, vi har en graf på det också, hur marknadsföringskostnaderna har justerats. Egentligen för att få upp marginalen, kan man väl säga. Det kan man nästan inför noteringen. Det kan man utgå ifrån, ja. Men du tycker ändå, det är dyrt, men du ska ändå ha det. Ja, jag ska ändå ha det. Vad säger du, Victor? Jag tycker att Leovegas, de är jäkligt duktiga killarna som ligger bakom och som kör det här. Och bolaget har ju levererat fantastiska tillväxtsiffror som du visar. Så jag tycker att det är ett jätteintressant och fint bolag. Värderingen, som Johan säger, den är inte låg, tyvärr då. För annars skulle det vara liksom straffspark och teckna det här. Så vi får väl se. Men det är ett jättefint bolag. Det där. Fint bolag, ja. Hörrni, i morse så lämnade spanska Inditex lämnade en rapport som var i linje med förväntningarna. Och i morse fick vi också stilindex här i Sverige. Och det visar sig att det går väldigt bra för svensk kläd- och detaljhandel. Upp drygt 3%. Och det här ligger i linje med vad ni redan tidigare varit inne på. Man vill ha den svenska konsumenten. Man vill ha exponering mot Sverige. Vad vill ni ha då? Ja, men det som du säger, Charlotte, alltså, Sverige, det går bra för Sverige. Och det här är väl liksom kanske den tydligaste indikatorn, konsumenterna. Vi konsumerar som aldrig förr. Och det är liksom bara ett tecken på att svensk ekonomi går väldigt bra. Mm. Vad ska man ha? Ja, du kan välja vad som helst. Du kanske kan välja Bilia, för det säljs bilar. Du kan välja valfri klädbolag, för att det säljs mycket kläder. Du kan välja Scandi Standard, för det säljs väldigt mycket kyckling. Skämt åsido, det som har exponering mot svensk konsument, det går det bra för. Till och med Axfood. Till och med det, ja. Också dyrt. Mm. Mycket av det. Men jag tycker att det är fascinerande, för vi har suttit här och oroat oss för att kanske budgeten skulle lägga käppar i hjulet för det här, eller att kanske minskat rotavdrag skulle lägga käppar i hjulet. Mm. Men den låga räntan verkar hålla alltihop uppe. Mm.
Ja, det gör det ju till viss del. Även om jag tror att den skrämmer en del investerare för att göra större investeringar, om det är sitt hus eller så vidare, för att man är lite undrande vad ska hända med den här negativa räntan vi har. Det skapar en oroskänsla. Och det tror jag man ser nästan mera hos företagen, hur de ställer sig, än hos den vanliga konsumenten. Vi är på lite oskriven mark just nu. Vad innebär det med negativ ränta? Och då blir man lite försiktig och återhållsam. Så innan konsumenterna fattat hur lurade vi är av hela systemet så kan vi fortsätta köpa svensk konsument. Ja, nej, men det är också vi blir ju fler i det här landet nu också i ganska snabb takt. Och det driver naturligtvis på också. Och då kanske det är mer axfood och såna här billiga grejer som drivs, alltså inte discretionaries utan staples, alltså som driver på. Och det kan vara då och det här spiller ju över på så mycket annat också. Det ska byggas massvis med bostäder. Det är liksom, man får tänka till lite grann, för det kanske inte är helt enkelt de naturliga slutsatserna alla gånger, men det bidrar till ökad konsumtion i hela landet. Så är det definitivt. Vi håller utkik efter det. Johan, jag skulle vilja höra dig säga ett par ord om Cavotec. Ja. När du var här senast, vi har en graf på det. Det är liksom Johan-effekten den 20 januari i kursen. Ja. Hur det faktiskt bara drog iväg. Och du hann inte ens in och köpa den här fantastiska aktien. Nej. Vi satt på jobbet och tittade lite grann på inför rapportsäsongen. Vilka bolag skulle kunna prestera bra i sina Q4 bland de mindre? Och sen mejlade du och sa att kan inte du komma med något förslag på ett sånt bolag? Och så, men Cavotec hittade jag ju här, för att i Q3-rapporten så skrev då vdn lite ovanligt att vi har sån enormt stor orderbok, vi hinner inte med att producera, vi kör i dubbla skift och vi får skjuta en del av leveranserna till fjärde och framförallt första kvartalet. Så då tänkte jag att här kommer ju bli en kanonrapport. Och så tänkte jag att jag ska försöka köpa in aktier, och så behövde jag x antal aktier. Och så tänkte jag, men jag ska ju liksom nästa dag sitta här, då kan jag inte köpa innan jag sitter i EFN och gör en rekommendation. Så att jag sa till mäklaren att du får börja handla först efter att Börslunds har avslutats imorgon. Jaha, varför då? Jo, men jag kommer rekommendera här, så jag kan inte köpa innan. Och jag sätter en limit på 24 kronor. Det var ändå liksom en 70 öre upp, något sånt där. Så att du får inte gå över det. Och sen gick kursen då 20% efter att jag hade sagt att jag tyckte att Cavotec var intressant. Du fick inte in en aktie, men hur resonerar du idag? För rapporten blev inte riktigt lika bra som du hade hoppats. Den blev bra. Det var den bästa i bolagets historia, men jag hade nog hoppats på ännu mera. Kanske har de skjutit in det mot Q1:an här. Men det som gör mig lite undrande är att vdn flaggar denna gång då för att orderingången börjar mattas något. Men den ser ju stark ut. Men efter det här kommer det börja mattas. Ja, jag är inte säker på riktigt hur de guidar här. Så att jag vill nog vänta in Q1:an. Men jag ligger fortfarande kvar på 24, men kursen har inte kommit ner till den nivån där jag vill köpa. Så. Ja, nåväl. Viktor, du får också vänta tills den kommer ner till 24. Ja, hålla utkik. Viktor, ett bolag som jag vet att du gillar, som också har, liksom, är i det här sammanhanget av bolag som är exponerade ganska mycket mot Sverige, men också ganska tråkigt. Eltel. Mm. Ja, absolut. Eltel då, det är ju då Nordens och kanske Europas ledande. De driver och underhåller el- och telenät. Det vill säga att de stora kunderna är elbolag som Fortum eller telekomoperatörer som Telia och Tele2 och så vidare. Det här är ju då, precis som säger, en otroligt stabil verksamhet. Det är ju på både gott och ont. Och jag gillar ju stabila, lite tråkiga bolag. Och det kommer alltid finnas behov av att drifta och underhålla och serva el- och telenät. Det Eltel gör är också att de växer. De går in i nya marknader. De gör lite förvärv. Och kombinerar då en organisk tillväxt på sig, 5% med lite förvärv. Och det tycker jag är väldigt intressant. Men jag blir lite orolig, för aktien har inte gått så bra som man skulle kunna tro när den nu var de här defensiva egenskaperna. Nej, de hade en Q3-rapport som inte var särskilt bra.
Och då blir man som investerare, men herregud, är inte det här så bra och stabilt som jag trodde? Och aktien gick ner ganska mycket då. Sen kom en Q4-rapport som visar att de är på banan. Det här är precis så stabilt och bra som jag hoppas på. Sen har också då de här riskkapitalisterna som har ägt bolaget sålt ut aktier för ett par veckor sedan. Och det pressar också kursen. Så aktien har ju varit en bra bit över 100 kronor. Så nu så sålde man aktier på 81 kronor, tror jag. Och det har tryckt aktien. Men bolaget jobbar på jättebra. De visar att de är helt i linje med det de har lovat. Och värderingen tror jag är på P12 nu. 9 gånger rörelseresultatet. De kommer att ha en direktavkastning på 4%. Jag tycker det ser bra ut. Blir du övertygad, Johan? Ja, jag gillar det. Jag har haft det. Jag har det inte nu. Jag var lite rädd just för det här överhänget, att det skulle komma ut aktier. Och då väntar jag och kan köpa tillbaka den billigare. Nu tror jag inte de sålde allt. De här. Nej. Det kanske kommer en sån placering till. Men jag håller helt med dig. Det är ett fint bolag och det är lönsam business det här. Jag träffade dem i samband med rapporten. Då berättade de om lite kul. Att själv bor jag på Lidingö. Där har man bara senaste året byggt en ny Lidingöbana. Det är spårvagnen ut som är 1,5 mil eller något sånt där. Helt ny med spår och elsystem och allting. Ja, det har inte Eltel gjort. Men de har fått kontraktet att drifta. Bara se till att elen fungerar för spårvagnen. Och det är ett kontrakt som löper på många år. Slår man ut det här så ser man att vad får de för intäkter per månad, Eltel? Bara för att se till att elen finns i systemet där. 1 miljon i månaden. Det låter ju som en dålig upphandling. Vi får fråga SM. Men du får också vänta precis som Viktor tills du kommer ner lite grann. Hörrni, jättekul att ni var här. Och det är ju som sagt, det är ju, som en mäklare sa till mig i morse, det är det tråkiga som är sexigt just nu. Eltel. Vi kommer att fortsätta på småbolagstemat. Imorgon så kommer Carl Armfelt och Henrik Söderberg. Ses gärna då. Tack.